Hej och välkomna! Carl Ingemar Perstad heter jag. I den här kanalen så ska vi titta på dagens bilar, på morgondagens och också gårdagens. Och vi ska träffa de som gjorde TVs verkliga långkörare, Trafikmagasinet. Programmet som mest hade 2,4 miljoner tittare när det sändes på fredagskvällarna. Och familjerna bänkade sig för att se vad Glenning och Perstad hade testat för bilar under veckan. Nu kör vi! God kväll och välkomna till 30 minuter trafikmagasin. Är japanska bilar verkligen bättre än alla andra? Ja, det ska vi försöka svara på, och vi ska också konsumentgranska den mest sålda japanska bilen i Sverige, som är Mazda 323. Och vi ska få en rapport om jultrafiken som säger att om ni inte har bokat in julresan nu, ja då är ni verkligen sent ute. Köper man en Volvo? Då kan det hända att man får en motor från franska Renault Peugeot, och i Saab så kommer det att sitta allt mer delar ifrån Lancia i Italien. Det här, ja, det är ett samarbete som är nödvändigt för att de mindre bilfabrikerna överhuvudtaget ska överleva i den hårda konkurrensen med just japanerna. Idag ska vi titta på hur fransmännen har tänkt sig 80-talets bilar. En sann patriot och fransman åker i en fransk bil och inte något utländskt. Ja, det var en sanning ända till slutet på 70-talet när japanerna upptäckte också den franska marknaden och genom att mer eller mindre dumpa priserna fick ut de japanska bilarna i Paris-trafiken. Men något markant inslag blev det inte, men ändå tillräckligt för att ge den egna bilindustrin i Frankrike stora problem med arbetslösa bilarbetare som följd. Renault räddades genom ett statligt ingripande. Franska staten rår nu om fabriken. Men i Sverige har märket i det närmaste utplånats. Marknaden ansågs för liten, och vad som återstår är en enda Renault-modell, och den säljs av Volvo. Och i Volvo 760 sitter en fransk Renault-motor. Allt exempel på ett samarbete som ekonomin har tvingat fram. Peugeot är den stora privatägda bilkoncernen i Frankrike. Peugeot tror mer på samarbete mellan bilindustrin inom landet och är idag moderbolag med två andra bilfabriker under sina vingar. Tre bilfabriker använder nu motorer från en fabrik, växellådor från en annan och så vidare. Det spar pengar i en pressad ekonomi. Citroën är särlingen inom bilvärlden, alltid med avancerade tekniska lösningar långt före andra fabriker, till exempel framhjulsdrift ända sedan 30-talet och hydraulfjädring som ger särklassig komfort. Men originella lösningar säljer inte alltid. Citroën måste för att leva vidare gå in i Peugeot-koncernen och använda komponenter, motorer från Peugeot. Simca har haft svårt att återfå kundernas förtroende. Anledningen är att få andra bilar har haft så svåra rostproblem. Märket döptes om till Talbot, som det hette en gång på 30-talet, i hopp om att återfå kundernas förtroende. Men också Talbot har tvingats in under Peugeot. Peugeot, Talbot och Citroën, en jätte på Seines vänstra strand. Och på den högra, statsägda Renault. Renault, som alltså samarbetar med bland annat Volvo, det är ett högteknologiskt samarbete. Men den här franska Renault-modellen, Renault 9, vill Volvo inte sälja i Sverige, för den skulle konkurrera med de egna 340-modellerna som Volvo bygger i Holland. Vi har besökt Peugeots tekniska center i Belchamp. Här utvecklas bilarna för slutet av 80-talet. Men det mest intressanta får man se om man smyger in bakvägen. Det här berget av skrotbilar är exempel på hur nya modeller och säkrare bilar växer fram.
Rader av tester där bilar förstörs är en förutsättning för avancerat bilbyggeri. Även om man som konsument kanske tycker att det är sorgligt att nya bilar måste totalkvaddas. Men det här är förlorade pengar som ska betala sig i säkrare bilar med längre livslängd. Franska bilar har haft ett skamfilat rykte när det gäller rost. Men nu är lösningar på väg. Här körs bilar genom saltbad och ställs sedan undan i rostkammare där korrosionen skyndas på. Bilarna skärs sedan sönder bit för bit och man undersöker hur rosten har härjat och får svaren på hur man ska bearbeta problemet. Det här är inte unikt för Peugeot, så här testar de flesta bilfabriker idag. Maskiner har tagit över och kollar att luckor, huvar och dörrar fungerar. En testbil tankas före start. Bilen ska rulla dygn efter dygn på ett underlag som motsvarar de värsta tjälskadade vägar man kan hitta. Vem vill sitta bakom ratten? Nej, just det. Ingen sitter bakom ratten. Anledningen är att människan slits fortare än bilen. En dator har fått ta över. Det här är unika bilder från den troligen enda testbanan i sitt slag. Datorn registrerar och svaren man får ska ge bilen ökad komfort. André Citroën var det tekniska snillet som tog intryck hos Henry Ford. Hans tekniska lösningar från 30-talet används än idag. Enkla, lättreparerade bilar för uländer som saknar verkstäder är en produktionsgren som inte är så känd hos Citroën. Men det är inte med den, utan det är med helt andra bilar, som den här, som Citroën hoppas konkurrera med japanerna och trygga sysselsättningen i Frankrike. Citroën, ja, säger man namnet så är det säkerligen många hemma i Sverige som tycker att det är en konstig bil. Och det där med att den är konstig, det kanske beror på att Citroën genom åren har varit en så tekniskt speciell bil. Om vi tar den här bilen, paddan som den kallades, eller D-modellen som är det riktiga namnet. Den är idag nästan 30 år gammal och ändå är den mer modern än många, ska vi säga, moderna bilar. Man var alltså redan 1955 långt, långt före sina konkurrenter. Titta bara på själva karossformen. Det är en sån form som många andra idag försöker efterlikna. Och det hade Citroën för 30 år sedan. Ska vi ta ytterligare ett 30-års hopp? Ja, då hamnar vi hos den här bilen. ...1933 kom den här modellserien. Det här är visserligen en senare modell. Men så här såg de i stort sett ut redan 1933. Det var en avancerad bil med framhjulsdrift. Det var väldigt ovanligt. Vi ser en låg karosslinje. Det var också ovanligt. De flesta andra bilar såg ut som sockerlådor. Redan då, 30-talets början, var alltså Citroën långt före. Hur står det då till idag? Ja, det här är den senaste skapelsen bland Citroënger. Den ser ju också, ska vi säga, lite speciell ut. Och ändå är det, om vi ska vara riktigt fräcka, ingen riktig Citroën. För den här är nämligen byggd på komponenter tillsammans med storebror i koncernen Peugeot. Men jag vill påstå att trots att man idag är tvingad att bygga på komponenter som man inte själv helt har utvecklat, så behåller Citroën sin absoluta särprägel. Och varför inte, många kommer att tycka att det är fortfarande en konstig bil, just genom att den är så tekniskt avancerad. Avancerad teknik används också i utvecklingen av nya modeller. Här en laserstyrd robot som ska ge bättre förarmiljö. Konkurrensen är hård, framförallt med japanerna. Och vad anser man då inom Citroën vara det viktigaste för att vinna konsumenterna?
Quels sont les axes dans lesquels Citroën ira? Je peux vous en donner deux parce que je crois que nous avons déjà pris de l'avance dans ce domaine. Le premier, c'est celui de l'allègement. La réduction de la consommation d'une voiture passe par trois axes. Le premier, l'aérodynamique. Nous avons lancé le monde dans cette voie. Le deuxième, c'est le travail de réduction des consommations des moteurs. Citroën est, comme tout le monde, dans le peloton de tout le monde, de ce que tout le monde fait. Et je crois d'ailleurs, entre parenthèses, que si nous n'avions pas été tellement contraints par des règlements sur la pollution, nous aurions pu aller déjà beaucoup plus loin. En motor från Peugeot sitter i Citroën och Renault gör motorer för Volvo som i sin tur bygger bilar i Holland. I en tuff konkurrens måste bilfabrikerna gå ihop och utveckla gemensamma lösningar. Men utåt, mot konsumenterna, måste skiljelinjerna finnas kvar. För kunden måste Peugeot fortfarande vara en Peugeot och inte en Citroën, Renault eller Volvo, även om innehållet kanske till stor del kommer från en och samma fabrik. Dagen för julafton blir den verkligt stora resdagen i trafiken i år när vi räknar med att nästan halva Sveriges befolkning kommer att vara ute och röra på sig. Men hur är det då med bokningsläget? Finns det några platser kvar om man till exempel vill åka tåg, Kerstin? Ja, det börjar bli ont om sov- och liggplatser och den 23 december så är det till och med slut på sittplatserna på Norrlandstågen. Och på SJ så säger man att man måste boka plats nu. Om man ska gardera sig, annars så kommer det att ta slut om man väntar längre. Förra vintern hade ju SJ det väldigt besvärligt. Vad har man gjort för att möta de problemen? Ja, några tekniska förbättringar på vagnar och lok, det har man faktiskt inte gjort. Och det här gör att kommer vintern att bli lika snörik och kall i år, då får vi ett liknande kaos som förra året. Och det här har gjort att många resenärer börjar bli rädda för att ta tåget. Och om man inte tar tåget då tar man flyget? Ja, många har ju faktiskt upptäckt att det är billigare att flyga än att ta tåget på vissa sträckor. Och det här har gjort att linjeflyget har slutsålt den 23 december. Men än så finns det platser kvar den 22 och sen på julafton. Det var tåg och det var flyg. Och resten av resenärerna, de tar den egna bilen då? Nej, det är inte så säkert. För många väljer faktiskt att ställa bilen och istället så tar de någon av de många veckoslutsbussarna. Och på den bokningen så tog det bara 4 dagar så tog alla ordinarie platser slut och nu så håller man på att boka in folk på alla extrabussarna. Och det är framförallt på de linjer där tågförbindelserna är dåliga som bussarna är mest fullbokade. Och där måste man faktiskt boka plats före månadsskiftet till december om vi ska få plats. Och bussen, den är på ett verkligt framsving nu. Och det beror mycket på att SJs lågpriskort, det gäller ju inte på fredagar och söndagar. Hur är det med de som åker utomlands då och vill fira julen med sol och bad? Vad har devalveringen betytt? Betyder det att man stannar hemma nu? Har det blivit för dyrt? Ja, svensken är ju ett tåligt folk som devalveringen inte tycks bita på. Eller också så är julresan en helig ko för hela 40 000 svenskar åker utomlands för att fira jul. Och de resorna, de är fullbokade. Och de byråer som har satt in extra flyg, de har sålt slut dem på rekordtid i år, trots allt tal om ekonomisk kris. Ja, dagen för julafton verkar alltså att bli den verkligt stora resdagen i trafiken i år. Och för att ge service inför julresan så direktsänder Trafikmagasinet den 22 på kvällen en halvtimme med information om vad som väntar när det ljusnar dagen för julafton den 23. Det är oavsett om man väljer bil, tåg, flyg eller buss. Hur stor är egentligen skillnaden på en 4 år gammal Mazda och en fabriksny? Är skillnaderna verkligen värda merpriset? Ja, svaren de får ni i vår konsumentgranskning av Mazda 323 som ju är den mest sålda japanska bilen i Sverige. När Mazda introducerades i Sverige för drygt 10 år sedan så sålde man knappt 200 bilar.
Men numera är läget ett helt annat. Det här är Mazda 323. Det är den modellen som har legat till grund för försäljningsframgången. Årsmodellen här är 79. Men Mazda 323 är numera en helt annan bil. Från att ha varit en vanlig småbil med bakhjulsdrift så är 323 idag en framhjulsdriven modern bil helt av europeiskt snitt. Det skiljer mycket konstruktivt mellan de här två 323-modellerna, men det är också en prisfråga. Den begagnade vagnen från 79 och den nya från 83, mellan dem skiljer hela 20 000 kronor. För att vara en småbil så är 323 ovanligt rymlig. Och den slår faktiskt lätt de flesta konkurrenterna i den här klassen. Men sittkomforten är inte den allra bästa. Och det även om framstolarna kan ställas in på en mängd sätt. Båda framstolarna är förresten eluppvärmda. Instrumenten är stora och tydliga och ser ut ungefär som vi vant oss vid på europeiska bilar. Men störande reflexer, det får man dras med. Och manöverknapparna till vänster om rattstången kan lätt förväxlas. Växellådan är femväxlad och femman är en ren bensinsparaväxel som gör 323 betydligt snålare på bensin än sina fyrväxlade konkurrenter. När man ska ta sig in i baksätet på tvådörrarsmodellen så bjuder Mazda på en liten finess. Hela stolen flyttas nämligen framåt och insteget till baksätet blir därmed ovanligt bra. Inga problem att komma in med en barnvagnsinsats i baksätet, vilket faktiskt är rätt ovanligt på en tvådörrars liten småbil. Ja, som vi tidigare såg så hade man här på Mazda 323 löst det här med att ha en barnvagnsinsats och en passagerare i baksätet riktigt smart. Men givetvis passar den lilla smidiga 323 också mycket bra i stan. De kompakta yttermåtten gör att man smidigt tar sig fram och snåla parkeringar blir ett nöje. Ur olyckssynpunkt så är det alltid mer utsatt att sitta i en liten bil och det beror på att deformationszonerna både fram och bak helt enkelt är mindre än på större bilar. Det är mindre plåt omkring dig som skyddar. 323 är en liten bil och det märks man sitter nära till islagsytor. Ja, i det där med säkerhet så ingår ju onekligen också bilens stötfångare. Och här skiljer sig de två Mazda 323-modellerna åt en hel del. Om vi tittar på den gamla modellen så hittar vi en stötfångare i mittdelen av stål som är kromad och sen har vi mjuka hörn. Men på den nya modellen har man en stötfångare i ett plastmaterial och den här är lite mer eftergivlig och tål småsmällar. Det är alltid sämre ställt med säkerheten i en liten bil. Men så här illa behöver man ju inte försämra det hela. Knappraden här i gamla 323 kan ge besvärliga knäskador vid en olycka. Och tyvärr så är det inte så mycket bättre i den nya 323. Knappraden vid knät finns kvar, om än i en annan utformning, som är något bättre. Ett plus blir det i alla fall för den här skyddade säkringsplaceringen. Säkringarna är utav den nya typen, varför man har skickat med ett litet verktyg som man ska kunna få ut säkringen och byta. För inte så många år sedan så hade småbilarna avgjort dåliga köregenskaper. Men idag så har småbilen blivit riktigt vägsäker. Och det kan vi bestämt hävda här på Trafikmagasinet efter våra körprov. Både då undanmanöverprov som vi gör på asfalt, men också efter grusåkat. För just på grusväg, där avslöjar bilen verkligen vad den går för. Har den bra eller dåliga vägegenskaper? T23 är en ganska körtrevlig bil med rätt normala vägegenskaper. Men bilen är klart understyrd, det vill säga vill gå rakt fram i en kurva. Det gör dock att den känns riktningsstabil. Men vid en snabb kursändring, exempelvis vid en undanmanöver, så ändrar bilen från understyrning till överstyrning, det vill säga sladdar med bakvagnen. Och det är något som förstärks när man lastar T23 och det är inte bra. Mazda 323 är egentligen inte en bilmodell, det är faktiskt två, allt beroende på vilken årgång man väljer. Konstruktionerna varierar nämligen. Det här är den äldre typen, fram till och med 1980. Och här under huven så hittar vi en fyrcylindrig radmotor som sitter monterad på längden i bilen. Och den här bilen har bakhjulsdrift.
Men den senare modellen av Mazda 323, den har en helt annan konstruktion. Ja, så här ser det ut under huven på den senaste årgången av Mazda 323. Som synes ligger motorn här på tvären. Och i det här kompakta motorutrymmet så har man trots allt kunnat klara servicevänligheten riktigt skapligt. Men den här bilen är framhjulsdriven. 323 är en välbyggd bil, sannolikt en av de bästa japanska småbilarna. Innerskärmar fram och stenskottsskydd under motorn. Men undersidan är annars lite gammaldags med plåtväck och utpressningar, och det borde inte finnas på en modern bil. Vi får hoppas att plastbehandlingen skyddar från framtida rost. Här är i alla fall en liten finess. Ett plastskydd över bromsrören. Bakhjulen är separatfjädrade och det ger ju fin komfort. Men det är också anledning till den vingliga gången vid full last för Mazda 323. Bensintanken ligger i alla fall skyddad framför bakaxeln. Och på den här koreografteckningen så ser vi hur rosten drabbar den gamla 323an. Framskärmarna och karosskanterna är de partier som är mest utsatta för rost. Mazda har sedan flera år tillbaka varit det mest sålda japanska märket i Sverige. Och det är ingalunda oförtjänt. För Mazda har gjort sig bekanta genom att servera en bil på marknaden som är både servicesnål och har låga ägandekostnader. Och naturligtvis så tänker man framförallt då på de här små modellerna utav Mazda 323. Den äldre varianten, den har en högst konventionell uppbyggnad med motorn fram och drivning bak via en stel bakaxel. Det är en bilkonstruktion som man har haft i många, många år och den bjuder egentligen ingen märkvärdighet mer än att den är snål och billig att äga. Den här nya modellen, den är byggd enligt, ska vi säga, modernt europeiskt snitt. Ungefär som en Volkswagen Golf, Ford Escort, Fiat Ritmo, Opel Kadett och flera andra. Den har en tvärställd motor fram och den har framhjulsdrift. Och den har betydligt bättre köregenskaper än den gamla modellen. Men vilken ska man då välja? Ja, låt oss säga så här att när det gäller 323an och den gamla modellen så är den kanske lite övervärderad just bara för att den har varit så snål att äga. Så att man får betala ett lite för högt begagnat bilpris. Då är det faktiskt bättre att lägga till pengar och köpa den nya modellen. För att då får man en mycket, mycket modernare bil som framförallt har bättre väghållning och faktiskt också lite bättre innerutrymme. Och skillnaderna i pris mellan de här båda bilarna, det var alltså 20 000 kronor. En ny Mazda 323, ja, den kostar från billigaste varianten 43 000 upp till den dyraste 55 800 kronor. Ja, Mazda är ju i högsta grad en japansk bil och japanska bilar har haft stora framgångar i väst. Men för 20 år sedan, när de japanska bilarna såg ut så här, då var det inte många som tog dem på allvar. Men idag är det alltså annat. Länderna i väst överväger till och med importrestriktioner för att minska importen av japanska bilar och skydda den egna industrin. Varför köper vi då japanska bilar, Christer Glänning? Ja, jag tror att den främsta anledningen helt enkelt är att japanska bilar går bra. De kan vara lite struttiga att köra, kanske lite plastiga inuti. Men de går bra och är bekymmersfria och det har inte alltid en del europeiska modeller varit. Men japanerna har tagit till andra knep också för att vi ska få dem att köpa. Och framförallt handlar det om prispolitik. Man köpte in sig på marknaden genom att dumpa priserna. Och när man väl hade kommit in, ja, då börjar man kvalitetskonkurrera. Man skaffade sig medvetet ett rykte om att vara pålitlig och driftsäker. Och det gjorde att man kunde höja priserna igen och därmed få lite vinst. I dagens läge så modellkonkurrerar japanerna. De skaffar fram modeller precis när köparen vill ha dem. Femväxlade växellådor, det viskade man om i väst och vips så fanns det på japanska modeller. Turbo är ett annat exempel. Saab drog igång turbovågen för några år sedan. Och naturligtvis så svarade japanerna upp med turbomodeller. Även om turbomodellerna fortfarande är lite sällsynta i Europa. Men från Japan finns de. Det är alltså en marknadsanpassning som är nyckelordet för japanerna idag. Men på ett område så är det lite sämre ställt med japanbilarna. Och det handlar om service och reparationer. Och det är klart det kan vara lätt att förstå om man tar ju reservdelar från andra sidan jordklotet. Inte minst frakten kostar ju en del pengar. Och det här med dyra service och reparationer för japanbilarna, det visar sig också i en undersökning som Motormännens Riksförbund gjorde för en tid sedan. Och där ligger japanbilarna generellt sett högre än motsvarande europeiska bilar. I den här undersökningen så tog man ett antal vanliga reservdelar och normal service
och prisjämförde en rad olika bilar emellan. Som normbil så tog man kostnaderna för Volvo 240, det är ju idag Sveriges vanligaste bil. Och sen tittade man, ligger kostnaden högre än Volvo eller lägre än Volvo? Det kan vi se i den här tabellen. De enda två japanska bilarna som överhuvudtaget låg under Volvos prisnivå, det var småbilarna Mitsubishi Colt och Datsun Sherry. Men de två låg i sin tur betydligt högre än sina europeiska motsvarigheter Ford Escort och Ford Fiesta. De två Fordarna var för övrigt de två billigaste bilarna totalt sett när det gäller att serva och reparera i Sverige. Dyrast av alla bilar, ja det kan vi se på den här skylten. Det är enligt EMS undersökning Audi 100 följd av BMW 323 och underligt nog också billiga lilla Alfa Sud. Men att den lilla japanska Honda Civic skulle vara lika dyr att serva och reparera som den stora tyska Mercedes, det hade man väl knappast trott, men så är faktiskt fallet. Och på den här har vi tagit med lite fler modeller. Överst på Japansidan till höger så ser vi Toyota Carina som är lika dyr att reparera som den dyrbara BMW 323. Och sen kan vi konstatera att japanbilarna ligger allihopa ett pinnhål högre i kostnad än sina motsvarande europeer. Ja, tydligen så spelar det där med service- och reparationspriser som är högre för japanbilarna inte så stor roll för de som köper dem. Kanske hänger det ihop med att japanbilarna inte behöver så mycket reparationer och service. Hur som helst så kan vi i alla fall idag se ett visst köpmotstånd mot japanska bilar. Man har fått upp ögonen för att den stora Japan-invasionen kan vi säga i europeiska bilindustrin på sikt åtminstone betyder arbetslöshet för bilarbetarna här i Europa. Och det gör ett visst köpmotstånd. Men det är klart, ska man se egoistiskt på bilköpet och skaffa sig en bil som går billigt och bra, ja då har de som köpt japanska bilar gjort alldeles rätt. I varje fall hittills. Men jag tror bestämt att den europeiska bilindustrin kommer tillbaka. Var så säker. Men nu verkar det ändå som om japanerna har fått problem. I Västtyskland har försäljningen av japanska bilar sjunkit med nära 30% på de senaste månaderna. Förklaringen uppges vara att konsumenterna anser att importbilarna från öst har blivit för dyra. Och det gäller då inte minst just reservdelarna som vi hörde. Samtidigt så har bilfabriker i Europa hunnit i fatt och säljer nu modeller som kan mäta sig med de japanska. Ett exempel är ju Volvo som aldrig har haft så stor framgång på export som nu. Och också Saab har ju noterat stora exportframgångar. Så är det då bevisat. Det som NTF har påstått på affischer i flera år. Nämligen att tjejer kör bättre än killar. Och beviset då? Ja, det hittade vi i USA i den här tidningen. Där biluthyrarna kräver att en kille måste vara 21 år för att hyra bil medan en tjej bara behöver vara 18 år. Och varför det då? Ja, killarna anses av biluthyrarna inte mogna att köra bil förrän de är 21 år. De orsakar allt för många olyckor helt enkelt. Så nu vet vi det. Nästa trafikmagasin om 2 veckor blir det. Det kommer att handla en hel del om Saab. Det var så här det hela började, 1950. Folkbilen Saab 92 som kom att bli en slager, en bil till överkomligt pris. Men nu är det annat, för någon mer folkbil från Saab, det blir det inte, tror Saab-chefen. Det kommer nog att dröja, jag tror aldrig. Nej, nu är det export av avancerade bilar som är Saabs framtid, och så här säljer man sig utomlands. Om Saab alltså och en hel del annat också i nästa trafikmagasin som den gången kommer på en lördag. Lördag om 2 veckor. Tills dess, ha det så bra. Den rullas sen in i ett tält och kopplas till en avfuktare.
Hinken, ja, den kommer att tömmas åtskilliga gånger innan bilen efter ett par dygn har torkat upp. Men går den här bilen överhuvudtaget att köra igen? Ja visst går bilen att köra igen. Välkommen Claes Edqvist från Hedemora Bilteknik. Vad var svårast i renoveringsarbetet utav den här? Ja, svårast i själva renoveringsarbetet det är egentligen planeringen och ta hand om den här typen av skada. Det gäller både vatten- och brandskador. Innan man tar upp bilen ur vattnet så måste man se till att man har någonstans att göra av den. Det är bättre den ligger kvar i vattnet och sen så fort den blir omhändertagen som vi gjorde i det här fallet tar bilen till en verkstad, tar ur all inredning ur bilen och sen startar upp motor, ser till att olja på motor och växellåda byts på bilen. Sen tar man in den i det här tältet som vi såg och ställer den alltså för avfuktning i 2-3 dagar. En hel del komponenter har ni fått byta. Ska vi börja med elsystemet? Ja, vi har fått byta en del av elsystemets detaljer. Vi har fått bytt, ser vi här, torkarknappen. Vi har bytt till centrallåset samtliga kontakter. Vi har bytt en pump, bensinpump här. Instrumenten till hastighetsmätaren liknande. Sen startmotorn och sist så åkte vi på bromsservon som vi först inte upptäckte men konstaterade senare att den hade fått in vatten. Vad har den här operationen kostat totalt? Ja, totalt gick det på omkring 30 000, strax över 30 000 kronor när den var färdig. Då hade den legat i sötvatten. Om den hade legat i saltvatten, vad hade ni kunnat klara det också? Ja, saltvatten är värre för då blir större oxidation. Men det bästa är egentligen att sänka den i sötvatten efter att den har varit i saltvatten. Och sen så kan man ta hand om den på samma sätt som vi gjorde med den här bilen. Ja, tekniken finns alltså. Men tror du ändå inte att det finns en viss tveksamhet att till exempel köpa en sån här bil? Ja, att det finns en viss tveksamhet, det tror jag i och för sig. Att det gör för folk att naturligtvis rädda för en bil som har utsatt för vilken skada den är. Men att någon fara är det inte. Skulle du köra den här? Ja, vi har kört den i 2500 mil nu efter skadan. Och den har inte varit utsatt för någonting annat än en vanlig bil är på de här milen. Den har fungerat helt utan anmärkning. Tack. När det är trångt och bökigt i trafiken och nästan omöjligt att hitta en enda liten parkeringslucka, ja då kommer den här till sin rätt. Med ett par enkla handgrepp kopplar vi om till jetdrift via två luftmunstycken. Den fyrhjulsdrivna jeepen kan alltså också förvandlas till amfibiefarkost. Kraften kommer från en dieselturbo och styrningen den sker med framhjulen. Den här prototypen från Mitsubishi testas nu i bland annat Sverige. Om den överhuvudtaget kommer i produktion det är väl tveksamt. Farkosten har i varje fall grunden i en Mitsubishi Pajero. En fördel är att det är klart enkelt att hitta en alldeles egen parkeringsplats som antar vi också får vara i fred för parkeringsvakter. Om svagt intresse för bilprovnings charmoffensiv med kvällsöppet, teknik som gör mobiltelefoner trafiksäkra, och dessutom nya vägnummer i Europa. Ja, det handlade årets sista trafikmagasin. Tack för mig. Trafikmagasinet. Ja, vi är tillbaka igen direkt efter helgerna i början på det nya året. Tack så mycket. Ja.